så mycket. Och om Eva då säger att hon brinner för balansen, så kan jag säga att jag brinner för fysiologi, hur kroppen fungerar. Vi har en fråga här, kan träning förbättra hjärnfunktionen? Svaret på den frågan är ja. Skulle jag ha svarat nej på den här frågan, då hade det varit det kortaste föredraget ni någonsin har varit med på, eller hur? Nu kör vi vidare. För att hjärnan ska fungera, för att vi ska kunna tänka, skapa minnen, så behövs energi. För att få den här energin så behöver hjärnan få tillgång till glukos och till syre. Det behöver vara en ständig leverans av syre och glukos. Det är i hjärnans kraftstationer. Ska vi se om jag hittar peken på den här. Där. Det är hjärnans kraftstationer, mitokondrierna, som vi har den här energiproduktionen. I mitokondrierna så förbränns glukos i närvaro av syre och energi bildas. När vi tränar konditionen, till exempel cyklar, promenerar eller springer, så stimuleras nybildningen av mitokondrier och också mitokondriernas innehåll. Vi blir bättre på att skapa energi. Den här stimuleringen, den får vi dels via sköldkörteln, men vi har också en direkt effekt från de arbetande musklerna som släpper ut hormonliknande ämnen, myokiner, som stimulerar mitokondrierna till att bli förbättrade. För att vi ska kunna leverera syre och glukos till hjärnan så behöver vi ha en fungerande blodcirkulation. Och vi vet att ett enda träningspass förbättrar hjärnfunktionen, förbättrar vår förmåga till att tänka klart ungefär 45 minuter efter ett träningspass. Och att den här intensiteten, förmågan att lära sig bättre, minnas mer, kan vara kvarvarande upp till 24 timmar. När vi tränar så kan vi förbättra den lokala blodcirkulationen i hjärnan. Det vill säga att vi kan föra till mer blodsocker och syrgas. Den förbättringen får vi delvis för att vi från musklerna släpper ut tillväxtfaktorer. Och här är en vaskulär endotel tillväxtfaktor som stimulerar kapillärerna att bildas, nybildas och repareras. För att hjärnan sen ska kunna fungera, för att vi ska kunna minnas, lära oss saker, så krävs det en ständig nedbrytning och återbildning av hjärnceller. Och det är framförallt i cellernas kommunikationsdelar, i synapserna, kopplingen mellan de olika nervcellerna, som vi har en förändring som tillväxtfaktorn BDNF, som också släpps ut från muskulaturen, stimulerar. Tillväxten av synapsernas storlek, av mängden kemiska ämnen som förmedlar signaler till nästkommande cell, och tillväxt av mottagarenheter på nästa nervcell stimuleras av träning. Och det är i musklerna som vi producerar den här tillväxtfaktorn. Den här tillväxtfaktorn finns också lokalproducerat uppe i hjärnan. Och det som är intressant, det är att vi faktiskt återhämtar oss bättre på nattetid. Då släpps det ut mer BDNF i hjärnan än vad det gör på dagtid. Det vill säga det som Åsa pratade om, att vi behöver ha en återhämtning. Det gäller för hjärnans väl och ve också. Vi stimulerar nybildning och reparation under natten när vi vilar. Och det här är ju en förutsättning då för att vi ska kunna fungera och tänka och röra på oss. Vad händer då vid sjukdom?
Ja, vi har sett att vid stress och depression så ökar nivån av kortisol. Och det bromsar åt den här tillväxtfaktorn BDNF. Det vill säga att vi får svårare att reparera och nybilda nervceller. Många sjukdomar, exempelvis demens och depression, kan också ha inflammatoriska inslag. Och de här inflammatoriska inslagen, de bromsar också den här tillväxtfaktorn BDNF. Det vill säga vi har en sämre reparationsmekanism när vi drabbas av vissa sjukdomar. Och så är det så här helt underbart då. När vi arbetar med skelettmuskulaturen så släpps det ut de här hormonliknande ämnena från muskulaturen till blodbanan. Och vi kan ha en direkt effekt upp i hjärnan. Och i det här fallet så finns det då antiinflammatoriska myosiner som motverkar de här inflammatoriska processerna. Det vill säga man kan träna bort en inflammation. Och med det så kan man ånyo använda sig av den här BDNF för att nybilda reparation, nervceller. Så sammanfattningsvis då så har ni fått åtminstone 4 tips på hur man kan förbättra hjärnans funktion. Träning ökar möjligheten att skapa energi i hjärnan, ökar mängden mitokondrier. Träningen ökar och förbättrar blodcirkulationen, kapillärnybildningen i hjärnan. Träningen ökar reparationen och nybildningen av själva nervcellerna, specifikt de här synaptiska kopplingarna. Och träning minskar inflammatoriska processer. Det vill säga konditionsträning kan förbättra hjärnfunktionen. Hur mycket ska man träna? Ja, det har ni nu hört Anna berätta, ni har hört Ola berätta, ni har hört Åsa berätta om det, eller hur? Och vi har de här generella rekommendationerna och de är väldigt giltiga när det gäller just att förebygga sjukdom. Men när det gäller träning som medicin så tror jag att ni förstod Olas budskap, eller hur? Att vid vissa sjukdomar så krävs det lite mer. Det krävs lite större dos av träning och den dosen kan vara ökad antingen genom att man ökar intensiteten eller att man ökar längden på träningspasset. Många tips kan man få i fysisk aktivitet i sjukdomsprevention och sjukdomsbehandling. En guideline som vi har där det står om flera olika sjukdomar, både de som drabbar cirkulationsorganen och de som drabbar hjärnan. Kommer ni ihåg den inledande frågan? Kan träning förbättra hjärnfunktionen? Vad svarar ni? Bra! Tack! Tack Anita, vi ses. Anna Jonsson, kom fram.